God morgon, god morgon, god morgon. God morgon Ivy. Skål. Alltså välkommen till en ny jävla extremt förkyld vlogg. Jag kan säga så här. Nu har jag ett nytt smeknamn här hemma. Och vad är det, älskling? Gunilla. Vem är Gunilla? Vill du beskriva henne? Ja, du får gärna beskriva henne efter det går. Jaha, det är den. Det är liksom inte sexiga Karro som var förut, utan det är Gunilla nu för tiden. Fy fan. Alltså Gunilla är en stressad kvinna i sina bästa år samtidigt, älskling. Det låter tveksamt. Ja, jag sa. Jag kände bara stress och otrevligheter och Gunilla. Gud hjälp. Ja, Gunilla är en kvinna som lever ett väldigt, väldigt stressigt liv. Och när hon blir stressad kan inte hon riktigt kontrollera det. Utan då kan hon snäsa ifrån, va? Är det hon gör? Ja, väldigt. Fy fan. Så Gunilla, kommer hon med frukost idag? Nej, Gunilla kommer inte med någon frukost. Men Gunilla skulle väl aldrig komma med någon frukost. Klara däremot skulle göra det. Hon vill gå till göra sin bad behavior. Nej. Igår hade jag en väldigt stressig dag. Och jag ska snart berätta varför. För att igår jag hade panik med Ivy. Alltså det var verkligen panik. Det hände en grej som gjorde att jag kände mig så otillräcklig. Och ja, det var så mycket grejer. Det var inte där Gunilla kom fram. Nej, Gunilla men... kom fram på dagen när du jobbade. Inte på kvällen med Ivy-grejen. Ja, okej då. Ja, okej. Gunilla kom fram när jag jobbade för att jag var stressad med ett jobb som skulle ha utkast. Och jag hade liksom lite missat det, så jag var ute i sista sekund, vilket var på mig. Men det var ändå så här: John, jag har inte tid för någonting annat just nu. Och då var jag otrevlig. Men vet du vad? Jag ber om ursäkt. Tack. Jag ber verkligen om ursäkt. Uppskattat. Va? Uppskattat. Ja. Kan vi släppa Gunilla nu? Det tog dig 24 timmar att ta mig. Du, lägg av. Lägg Vi har inte tid för 24 timmar. För ikväll ska vi på Kristallen. Och mellan oss. Jag är ju inte ett jättefan av såna här galor. Jag tycker inte att det är så här: åh vad kul typ. Men samtidigt tror jag så här, det blir alltid kul när man väl kommer dit. Men det är mer bara så här att klä upp sig och så ska man gå där i sin stela klänning och bara så här. Ja, ni fattar. Men samtidigt så hoppas jag på att få mer tv-jobb. Så att det är väl bra att dyka upp där och visa att man faktiskt finns. Och allt sånt. Så kanske någon bara tänker sig nästa gång bara: åh, programledare, Klara. Precis. Alltså jag vill ju verkligen ha Love Island och Bachelor in Paradise. Alltså det hade varit mina drömjobb. Sen tycker jag att Julia gör ett fantastiskt jobb. Malin gör ett jättebra jobb med Bachelor. Men man får ändå drömma om att de jobben vill jag ha. Alltså det hade varit så jävla roligt. På tal om Bachelor in Paradise. Det var så jävla uppskattat häromdagen när jag satt och rantade på min Instagram. Så jag tänker att den grejen, just Bachelor-snacket, tänker jag kanske ska få hålla sig till Instagram. Att vi bestämmer, kan ni berätta för mig vilken dag släpps Bachelor in Paradise? För om vi säger att det släpps torsdagar, då vet vi det. Att torsdagar klockan 8 till exempel, då rantar jag avsnittet. Ja, för då, jag kommer ranta och kommentera samtidigt som det sänds. Så tänker jag att vi gör. Jag tänker att vi håller det till Instagram den här gången. Och kanske nästa gång tar vi det på YouTube. Eller vad tycker ni? Vad tycker du, älskling? Instagram. Ja, men då gör vi så. Nu ska jag i alla fall njuta av en kopp kaffe. För att jag har inte så många timmar idag, tänkte jag säga. Men det har jag visst gjort. Ja. Känns inte så i alla fall. Jag känner mig helt överkörd. Så vi börjar den här vloggen alldeles snart. Men återigen, välkommen till en ny jävla vlogg. Jag ska dricka mitt kaffe. Pussas lite med John. Pussas lite med Ivy. Usch. Det där är du. Ja, och sen hörs vi snart. Okej hörni, den här delen är faktiskt ett betalt samarbete tillsammans med AirUp. Och som ni vet så är jag ett big fan av AirUp. Jag har jobbat med dem väldigt länge och använt AirUp väldigt länge. Och även innan vi började jobba tillsammans. Så det här samarbetet tycker jag är jätteroligt och jag känner bara att ni bara måste testa AirUp. Men innan jag berättar om det och innan jag berättar om vad som är så bra med AirUp och hur faktiskt AirUp funkar, så ska jag dela med mig min kod. Och den är Klara med stora bokstäver. Just nu får ni 10% rabatt på ett köp hos AirUp. Och den här koden gäller till den 10 september.
Lyssna nu, för nu ska jag berätta vad det är som är så otroligt med AirUp. Okej, för er som inte har hängt med när jag har berättat om AirUp tidigare så gör jag det en gång till. Jag gör det så gärna för att den här flaskan är otrolig. Det är ju faktiskt så att det ser ut som en helt vanlig vattenflaska, men det är så mycket mer än bara en flaska, jag säger till er. Det som har varit så bra för mig med AirUp är att jag försöker verkligen få i mig mer vätska. Jag försöker dricka mer vatten, inte dricka liksom läsk hela tiden, utan faktiskt få i mig den vätskan jag behöver. Och speciellt nu när jag ammar också, så måste man verkligen se till att man får i sig rätt mängd vätska. Men även innan det så var jag dålig på att dricka. Och jag kan också erkänna att dricka vatten har aldrig känts särskilt kul. Men nu är det det. Och jag kan säga så här, nu börjar ni kanske skolan igen, ni går tillbaka till jobbet efter semestern. Ta med den här vattenflaskan, ha den stående på ert kontor, ha den i skåpet på skolan så att ni får i er rätt mängd vätska. Och jag kan säga att nu är inte längre vatten tråkigt att dricka, för ni har så mycket olika smaker att välja på. Och jag ska berätta nu hur den funkar och sen vilken som är min favoritsmak. Det som är precis som jag sa, är att det är som en vanlig vattenflaska så här. Men på den här vattenflaskan så är det olika poddar som ni ser här. När ni alltså drar upp den här podden så aktiveras smaken. Och nu ska jag berätta hur finurligt det här fungerar. Jo, för att kolla här. Nu dricker jag. Och det är ju vanligt vatten jag dricker. Men eftersom vi har satt på en doft här så uppfattar hjärnan det som smak. Och det är det som är så jävla sjukt. Och när jag hörde om AirUp så tänkte jag först här, nej men det kan inte stämma. Men jag har blivit beroende. Alltså det är så mycket godare. Det är liksom inte tråkigt vatten längre, utan jag går och liksom dricker på den här hela tiden. Och jag har ju verkligen mina favoritsmaker, och det är cherry cola. Och nu på semestern har jag även börjat gilla mojito. Den är så god. Johns favorit är vattenmelon. Han tycker att den är så frisk, så fräsch. Jag älskar även persika, jag älskar lime. Vanlig cola är också god. Det finns så mycket olika smaker och ni måste bara testa. Alltså jag säger till er, ni måste testa det här. För det här är verkligen ett sätt att få i sig så mycket mer vätska på ett roligare sätt. Och jag vill också säga att AirUp har både plastflaskor men även flaskor i stål, precis som den här är. Så det är liksom mer vad man gillar egentligen. Men skillnaden är, har ni den i stål, då öppnar liksom hela det här. Men har ni den i plast så räcker det med att ni öppnar bara här. Alltså att ni drar upp den här. Och där alltså fyller ni på vattnet. Det är egentligen enda skillnaden. Och sen materialet såklart. Glöm nu som sagt inte min kod KLARA med stora bokstäver som ger dig 10% rabatt på ett köp hos AirUp. Och den här koden gäller alltså till den 10 september. Så jag säger bara, passa på nu om ni är sugna att testa. Länken finns i beskrivningen precis som vanligt. Okej, nu kommer han tillbaka. Jag vet inte, ska jag kalla dig Bengt? Han sitter här och säger, kan inte du göra frukost till mig? Bengt då, han går och gör sin frukost. Sitter och njuter av den. Och så säger jag plötsligt, var är min frukost då? Skulle inte du göra frukost? Nej, du gick till köket. Du tyckte att jag skulle göra frukost, men du gjorde inte jag det. Så går du och gör frukost, men du gör bara åt dig själv. Alltså du är sån hycklare. Deluxe. 100%. Fy fan. Alltså han är så vidrig. Ja, nej men så jag ska också gå och göra frukost nu då. Jag har njutit av den här koppen, men nu ska jag göra frukost. Så det blir inte så märkvärdigt. Jag tänker typ att vi tar jubileumskaka med stekt ägg. Det gör vi. Vet du vad, jag tar någon frukost in i köket. Så kan ni två vara själva. Så gör vi. Titta rakt fram och låtsas som ingenting. Jag låtsas inte. Det var jävligt god frukost. Min med, som jag har gjort helt själv. Som jag också gjorde helt själv. Va? Nu gjorde jag också helt själv. Prata inte med mat i mun. Så, nu är jag tillbaka. John och jag är också sams, eller hur John? Vi blir ofta det när vi har haft sex. Precis, sån toxic relation har vi. Precis. Nu har faktiskt Ivy sovit middag i 2 timmar. Vad sa du? Gunilla? Ja, han behöver lunch nu också. Ni vet, frukosten som jag aldrig fick. Men han ska ha lunch och grejer. Herregud, det är så mycket begärt av den här mannen. Vad säger du? Kaffekoppen du aldrig fick. Du dricker inte kaffe?
På tal om kaffe, jag kanske ska gå och ta en till kopp. På tal om mina koppar, jag vet att ni har bombat mig om den här blåa koppen. Jag ska visa er igen. Den är helt otrolig, alltså helt otrolig. Men de är tyvärr köpta, precis som mina andra sådana koppar, så är de köpta på Ibiza. Alltså jag älskar dem. Alltså jag tycker att de är så fina. Jag har bett mamma göra likadana nu, så vi ber till gudarna att hon gör likadana. Så kanske ni kan köpa av henne. Men alltså hur fina? Alltså jag älskar dem. Älskar. Men nu ska jag som sagt snart väcka Ivy. Och sen ska vi börja bege oss mot Fermano. För där kommer Hanna och sminka mig. Paulina ska fixa mitt hår. Och sen åker vi till Style by Seb, alltså Sebbe. Och sätter på oss klänningen och sen gör vi oss redo för Kristallen. Och det kommer bli jättetrevligt. Jag har sett till att pumpa ut ganska mycket mjölk. Eller ganska mycket, så mycket har jag inte fått ut. Men jag har fått ut den här, jag har en halv sån. Jag har en halv sån. Och jag har lite i ett glas här också. Det ska jag också lägga in i flaskan. Så jag har ungefär en hel flaska. Och sen har vi en ersättning som hon faktiskt tar. Och det är en ersättning från Semper. Älskling, vart la du ersättningen? Men just det, vi har den redan i här. Det är en ersättning, för hon gillade inte de här färdigblandade ersättningarna. Men den där ersättningen var den enda ersättningen som hon accepterade. För jag tror inte den är lika tjock i konsistensen. Så den har vi för säkerhets skull. Så nu ska jag bara pumpa ut en gång till så att vi har 2 flaskor i alla fall. Men vi är ju borta max. Alltså det börjar 4:30. Sändningen börjar 6:00, men vi kommer vara där typ 5. Och så hoppas jag att vi kan smita ifrån kanske vid 8-9. Ja, men det blir bra. Hur som helst, ni har också frågat mig så här, hur går det med försäkringen och få tillbaka pengarna än? Jag har faktiskt inte hunnit sätta mig med det än. Men jag har skrivit ut försäkringspapperna som jag och Dora ska fylla i någon dag. Bara jag får möjlighet, jag har inte hunnit det än. Och sen hoppas jag att vi får tillbaka så mycket som möjligt. Alltså det hoppas jag verkligen, för man betalar så jävla mycket för de här försäkringarna. Så jag hoppas det täcker det mesta. För att annars blir jag faktiskt irriterad på riktigt. Så vi hoppas det. Men nu som sagt, jag ska väcka lilla älsklingen. Jag ska tvätta vårt lakan som det är bajs på, för att Ivy har spilt. Och sen så börjar vi bege oss mot Fermano. Men jag ska berätta vad som hände igår nu också, innan jag går till Fermano tänker jag. Men låt mig bara gå till Ivy. Vi börjar ammar henne och sen kan jag berätta under tiden när jag ammar. Hur mår min älskling? Hur mår min lilla älskling? Hej mammas hjärta. Hej mammas hjärta. Har du sovit gott älskling? Har du sovit gott? Du är det gosigaste jag vet. Ja, här är min setup just nu. Jag har ett barn på bröstet, Elvi bröstpump och så har vi mig. Ja, och så har vi John. Exakt. Bengt. Det är vad du är. Ja, Gunilla lunch. Men jag tror inte du har satt den rätt på mitt bröst dock. Vänta lite nu. Nej, vänta. Så kan du inte göra, vänta. Aj. Jag satt rätt ju. Nej, vänta. Jag tycker inte den känns på mitt bröst dock. Så jag vet inte om det kommer något. Vi väntar och ser. Men nu ska jag berätta för er vad som hände. Igår så hade jag en skitstress idag. Oj, hjälp, du verkar mätt och belåten. Jag hatar egentligen att sitta med min kamera eller mobil när jag ammar. Utan jag försöker typ bara sitta med ögonkontakt när jag ammar. Så jag får nästan dåligt samvete nu att jag sitter med kameran. Ja, det får jag. Men en gång borde vara fine. Jag tycker det ser ut som hon har bruna ögon idag, älskling. Han vill säga att hon ska ha ljusa ögon och så. Och jag tycker att bruna ögon är så fint. Jo, hon har inte blå idag, det kan jag säga till dig. Jo, det har hon. Nej, det har hon inte. Nej, det har hon inte, älskling. Ja, du ser ju, är du blå eller? Men driver du med mig? Driver du? Jag har inte det. Skitsamma. Vad du än får är du helt perfekt, älskling. Ja, hur som helst. Det som hände igår. Jag märker att så här, jag har inte ammat på 2 timmar. Jag känner att mina bröst är helt tomma. Vilket aldrig har hänt för mina bröst, alltså, som ni vet. Det är premium grädde. Ja, men precis. Men igår så var det som att så här, varför skapas det ingen mjölk? Alltså jag började få lite panik. Klockan var typ 7 på kvällen. Hon går och lägger sig klockan 8. På tal om det, jag ska också berätta hur vi gör för att ha de här rutinerna på Ivy. För ni har alla varit så här, hur får ni en bebis att somna? Jag ska berätta allt. Det kan vi ta i en annan vlogg. Men jag märker att jag försöker pumpa. Kommer typ ingenting. Alltså jag sitter i 10 minuter och kommer några droppar. Och jag brukar räcka med att jag pumpar i 10 minuter och jag nästan har maxad flaska liksom. Och jag märker att Ivy blir frustrerad. Hon drar i bröstet. Och jag känner liksom att de är verkligen tomma. Och jag hade en skitstress idag som jag sa. Jag kom på mig själv och jag har bara ätit några mackor idag liksom. Och knappt druckit någon vätska. Så jag tror att min kropp så här, det går inte att producera någon mjölk när du gör så här. Vilket jag aldrig har upplevt innan. Så
då i panik så skriver jag till Kinsa och bara du, vad gör du? Hon bara, jag sitter i bilen. Jag bara, bra, jag kommer förbi och lånar din tutte lite, tänkte jag. Så jag bad Kinsa pumpa ut lite mjölk. Sen skrev jag även till Andrea, en tjejkompis till mig. Och jag gick förbi henne och bara, du, ditt bröst, vad ska du ha för att ge mig det? Men det var då hon hade den här ersättningen. Och det var då vi insåg att okej, hon är okej med ersättningen. Så att, hej älskling, hej. Så hon blev ju mätt på ersättning igår. Men under natten började mina bröst leverera igen. Så att det var bara en gång. Det var liksom nattmiddagen liksom. Eller kvällsmiddagen. För sen levererade ju mina bröst som vanligt. Eller hur älskling? Ja, eller hur? Ja. Så det var så. Men nu sitter jag som sagt här med en pump och ett barn. Och gör mig redo för Kristallen. För att nu ska jag bara bli klar här och sen går vi mot Färman. Jag har tänkt på en grej. Och det här med, du vet, att dra vagnen upp och ner för backar. Man blir slut, man går här svettig och hon ligger så här. Och så slog det mig att hon kommer aldrig minnas allt det här jag har gjort. Och då kändes det plötsligt väldigt mycket jobbigare. Man bara, du kommer inte minnas där när du tittade på hur din mamma slet när du låg där. Fan, så mycket slit för så lite belöning, va? Jag är 5 minuter sen. Jag vet, Paulina, hjälp mig med vagnen. Ja, fint folk kommer sent. Jag har sagt att du ska gå till Herrland. Vad sa du? Jag har sagt att du ska gå till Herrland här mitt emot. Du bara, jag har sagt att du inte kommer tillbaka. Ja, jag har sagt att jag kommer dit. Bär min vagn. Hjälp mig nu. Skulle du kunna lösa det här utseendet? Ska du duscha sen eller? Du känner att jag var lite svettig. Hanna, har du någon våtservett till mig? Vad sa du? Sminkservett. Toppen. Ja, men då sätter vi igång. Nu sitter vi här och fick ta en paus. För nu verkar mina bröst igen vara tomma. Alltså jag fattar inte. Och alltså jag förstår inte varför det bara från en dag till en annan typ bara sinar med mjölk. Och man känner sig så jävla otillräcklig och man blir stressad. Alltså jag blir så stressad. Kan ni ge mig era bästa tips bara för att få igång det igen typ? Jag måste kanske äta mer regelbundet. Kan det vara en sån grej? Jag vet inte. Sånt här, det stressar mig jättemycket. Så nu är Paulina iväg och kollar om den där ersättningen från Semper. Om den fanns på apoteket här bredvid. För i så fall får jag ge lite ersättning nu. Alltså jag blir jättestressad. Jag har haft premium fucking grädde i mina bröst. Vad händer? Nu är det liksom lättmjölkvatten. Nej älskling, det kommer bli bra. Annars får pappa komma med den. Jo. Okej, nu är Paulina med Ivy. Och jag och Hanna fortsätter. Jag tänker fast det. Så nu är jag hemma och ja, jag ska inte se ut så här i luggen. Men just nu har vi bara en sån där grej i. Bara för att behålla volymen i luggen. Jag sitter här och stressar i mig lite sushi. Och John där inne ger lite ersättning till Ivy. Brösten, det kom lite mjölk. Men det är fortfarande dåligt. Alltså jag får panik. Alltså jag vill börja gråta. Mina bröst har producerat så jävla mycket. Och sen känner man sig så otillräcklig. Och jag känner mig som bara så här, världens sämsta mamma just nu. Som inte typ kan få mitt barn mätt liksom. Och jag vet att det inte är så. Det är bara en känsla inuti som är hemsk liksom. Men hur som. Jag tänker nu att han matar. Jag ska trycka i mig mat. För att sen åka till Sebbe. Sätta på mig klänningen. Och sen åker jag och John mot Kristallen. För Dora kommer hit och tar hand om Ivy. Så jag tänker att vi ses imorgon igen. Och då vloggar jag igen. Så vi ses då. Hej då. Alltså herregud, det är så mycket som har hänt sen vi sågs. Oh my god. Jag kan säga så här, Kristallen var för 2 dagar sedan. Men sen igår, då blev Ivy sjuk. Alltså från ingenstans, hon fick feber. Hon började bli slemmig, hon började bli snorig. Så jag, hönsmamma som jag är, blir jätteorolig. Så jag och John åker in, för att man ska ju åka in med en liten bebis när de har över 38 graders feber. Och vi åkte in och då fick vi reda på att hon har faktiskt öroninflammation, lilla stackaren.
Så nu har hon fått penicillin och redan idag när det nu har gått en dag med medicinering så mår hon faktiskt mycket bättre. Så, men jag kan säga så här, den här natten, vänta jag ska bara få på min kaffemaskin här, fyll i vatten. Känns som jag gör det hela tiden. Nej, så att den här natten nu när hon var sjuk och hade feber och lite så här snorig, jag har dygnat, alltså jag har inte sovit mer än typ så här. Jag tror att jag har sovit max på den här natten så här 45 minuter kanske. För att jag har varit så jävla nojig. För att så här, tänk om hon inte kan andas, tänk om febern går upp och jag sover. Alltså du vet, jag blir så nojig. Så jag har legat där som en hönsmamma och bara tittat på henne hela jävla natten. Herregud, och jag undrar bara, när fan släpper den här oron? För det här är ju inte sunt någonstans. Alltså jag förstår ju att jag måste jobba på mig själv, men jag kan inte rå för det. Alltså jag går sönder av att se henne vara sjuk. Hon har inte haft svårt att andas, hon har liksom bara egentligen varit snorig. Så hon har sovit bra, hon har ätit bra, hon har inte haft några problem att äta eller sova. Så egentligen är det väl inte så oroligt. Men för mig, första gången Ivy är sjuk, gör ju mig supernojig. Alltså supernojig. Men vi gav henne Alvedon i natt. Och sen så febern har hållit sig nere. Nu, idag tycker jag det känns som en helt annan bebis. För igår så hade hon liksom rinniga ögon, de var röda. Man såg verkligen att hon var sjuk. Alltså jag såg det på hela henne, hon kändes blek. Alltså man såg att hon var sjuk, liksom, att hon var påverkad. Men idag då är det som vanlig Ivy som har vaknat. Hon ligger och skrattar, det gjorde hon i och för sig igår med. Men hon ligger och skrattar, hon ser ut som hon brukar. Ögonen är inte längre irriterade. Ögonen är inte svullna. Så nu går det ju mot bättringsvägen, så det känns jätteskönt. Men nu ska jag ta en liten kaffe här och börja den här dagen. Jag måste sitta med lite jobb, jag sätter mig med mejlen, jobba lite. Och sen ska jag gå och fixa naglarna. Så det är vad som står på tapeten idag. Annars har jag avbokat allting just för att hon var sjuk. Så jag visste inte hur hon skulle må idag. Men eftersom hon mår bra så tänkte jag ändå att då går jag och gör mina naglar. Annars har jag avbokat allting. Så då, annars är vi bara hemma och inte gör någonting. Men vi ska börja ta upp ett paket från Lindex. Jag beställer massa nya kläder från Lindex. För de har så bra bas tycker jag. Så vi kan gå igenom det. Alltså kolla den här mössan jag beställde. Alltså hur gullig mössa. Alltså jag tyckte den var så gullig. Och jag beställde även... Jag har även beställt matchande såna här sockar till. Så gulligt. Och sen även vantar. Nej men alltså det här är så gulligt. Jag dör. Alltså när jag ser det här, då kan jag verkligen längta efter höst och vinter. När jag tänker hur mysig jag ska vara när jag bäddar ner henne i vagnen. Men gud, har hon blivit så här stor? Jag har beställt grejer i typ storlek 68. För nu har hon typ 62. Men jag tänker att när som helst blir hon ju en 68 liksom. Jag har beställt väldigt mycket så här vanlig bas, så här ribbade tights, vanliga så här tights bara. Alltså jag tycker det är en bra basgarderob som Lindex har faktiskt. Så det är ett tips från mig till er. Men nu ska jag tvätta allting. För jag frågar er, hur länge ska man fortsätta tvätta allting? Alltså måste man fortsätta tvätta hennes kläder? Parfymfritt självklart, men måste man fortsätta tvätta även när man köper nya grejer liksom hela tiden? Eller är det just bara första månaderna? Ni får säga, I don't know. Kaffe. Tala om en annan grej. Jag har ju varit förkyld. Jag vet inte, så är det. Jag tror det. Så jag har ju typ blivit frisk nu. Och nu är min mjölk tillbaka i brösten. Precis som den var innan. Så att nu är faktiskt amningen precis som den har varit. Inga konstigheter. Men nu kan jag verkligen relatera till känslan när mammor har skrivit till mig och bara jag känner mig så otillräcklig som mamma. Jag kan inte amma mitt barn. Och jag har alltid varit så här, men gud chilla, tänk inte på det är bara att ge ersättning och så här. Och det är verkligen bara att ge ersättning, det är verkligen inga konstigheter. Barnet får inte illa om det. Men nu kan jag förstå känslan som uppstår. Man tar det väldigt personligt och man tar ju det, man går ju liksom, man momshamear nästan sig själv liksom. Så jag kan verkligen relatera till hela den känslan som många av er känner tror jag. Och känner man det inte, fan vad skönt. Men i alla fall, det känns skönt att det är tillbaka som det är nu i alla fall. Jätteskönt. Så vi behövde aldrig använda Kinsas mjölk. Vi behövde aldrig använda någon annans mjölk. Så det känns också skönt. Vet du vad? Nu ska jag äta upp det här. Eller äta upp, jag ska dricka upp det här. Och sen ska jag göra 2 äggmackor också till frukost. Och sen är vi fan med mig igång. Så välkommen till en ny jävla dag. Ja, som jag sa, mycket har hänt. Nu har även dörren börjat lossna.
Oj, vad hände älskling? Förstår du? Du. Ja, lugn nu säger jag bara. Råstyrka vet du. Va? Råstyrka. Ja, och det får hålla tills vi hittar spikar. Ja, jag byter sängkläder så länge. Eller byter. Jag ska tvätta de här sängkläderna. För Ivy, kissade du blöjan i natt? För att i natt, jag kan säga så här, när vi skulle byta blöja, ta temp och allting, ja då kissar hon. Så det kom kiss på lakanen. Men var försiktig med det här. Ja, jag är försiktig med dörren, absolut min händiga man. Vi måste byta sängkläder, så det gör vi. Ja, hejsan. Ja, visst. Ja, självklart. Nej, det ska du inte. Jon! Nej, Jon! Jon! Är du naken? Ja. Jag älskar att jag sa att jag inte har någonting att göra idag. Och jag var och gjorde naglarna, men jag glömde ju ta med kameran och visa er. Alltså här ser ni dem. Alltså jag älskar dem. Så nice. Jag gör dem hos Magda här. Lägg in hennes Instagram. Hon är så duktig. Alltså hur sjukt att Magda är bara 18 år. Alltså jag känner mig så gammal. Och hon är som en gammal själ i sig. Hon är inte som att hon är 18 år. Men det är faktiskt helt sjukt. Jon, kan du röra på dig? Ja, så. Jon. Tack. Äntligen kommer vi någonstans. För nu, jag glömde ta med kameran till naglarna. Men jag kom på en annan grej vi ska göra. Jon ska kanske ta fram månadens börjare hos Levinskys. Så vi ska faktiskt gå in i deras kök och testa lite vad som kan bli gott. Ja, framförallt Jon då. Men så vet ni vad? Vi åker ditåt. Och sen ska vi åka och lämna av grejerna hos Sebbe för Kristallen. Och Jons kostym hos Fucking Smoking. Ja, vi ska åka och lämna tillbaka lite grejer. Så vet du vad? Nu tränger vi in oss här i hissen och åker. Vad pratar du om nu? Mina föräldrar och... Kommer dina föräldrar hit? Det är väl bara din mamma som kommer? Men pappa kusin, så han kommer också. Aha, jag tror att han jobbar. Och min kusin ska vilja veta att han kommer också. Gud, det är så många som kommer. Hjälp. Okej, så Jons kusin kommer, Jons mamma kommer och Jons pappa kommer. Trevligt, kommer de 4:00? Trevligt. Men nu åker vi mot Levinskys och testar hamburgare. Okej, Johnny Boy, jag vill bara veta, vad tänker vi typ i smaker med din hamburgare? Kött. No shit. Bröd? Såklart. Ost? Kanske bacon alltså. Kanske ett stekt ägg på? Nej, fan det är inte gott med en hamburgare. Då blir det en club sandwich av det hela. Men det är gott, Jaha, okej. Jag tror att det kommer vara mycket ostigt, fettigt, köttigt. Ja, en bra vi får sås. se. Vi får gå in och testa lite. Jag äter ju faktiskt inte färs, som ni vet. Jag gillar inte det, jag tycker det är lite äckligt. Så jag kommer inte smaka på hamburgaren dock. Men jag gillar ju halloumi-burgare. Så, eller deras plant beef. Men vet du vad? Nu går vi in på Levinskys och testar. Tjenare. Fast vet du vad, jag håller inte med för jag jobbade på Max en gång i tiden. Jag åt hela tiden. Ja, jag tröttnade aldrig. Nej. Du, om
vi tar bort fokuset från John en gång, kan inte jag också få göra en hamburgare? Ja. Kan inte jag få göra en hamburgare? Självklart. Och äta nu alltså? Ja, kör. Absolut. Ni har inte stekt halloumi, ni har bara friterat va? Vanliga köttburgare. Ja. Chili aioli. Så vi har lite chili burgare. Vi har karamelliserad ananas med karamelliserad lök. Ja. Sen behöver vi lite hetta. Ja. Så vi behöver lite chili Oj! Ja. och Inte bacon. sådana då. Ja, de eller de, men jag tyckte de var goda. Och sen bacon. Sen bacon. Oj, intressant. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, Kul bam. jobb. Sen, jag funderar på om osten ska vara den där smältosten som bara Droppa ja. Ja, du måste väl ha ost i. Ja. Men jag vet inte om det ska vara skivaost eller smält cheddarosten. Både och. Både och. Ja. Det är Oj, både och. det är ju gott ja. Och Det, jalapeno det är serrano. nummer 1. Ja. Oh. Oj John. Nu kör vi igång. Nästan så att vi bränner ett B här också. Benny. Benny. Den var jävligt god. Den var jävligt god. Den var lite mer chili dock. Den var vad då? Behöver mer chili. Mer chili? Ja. Men eller ska du ska inte ha sån i då? Eller det kanske man inte mixar? Chili. Nej, du vet inget. Ja, testar du nummer 2 nu? Nummer 2. Parmesan garlic. Ja, den är jag peppad på. Parmesan garlic. Det tror jag på dem. Vad är det då? Parmesan garlic och köttmos. Ja. Är det 2 kött på den här? Det är 2 kött. Det är alltid 2 kött. Ja, det är alltid 2 kött. Okej, upp till bevis. Nu ska ni få se min burgare. Då är det parmesan garlic, sallad, friterad halloumi, massa pickles, ni vet att jag älskar det. Och sen, jag vill typ ha lite smält cheddar på det här. Så, och så lite mer parmesan garlic här. Wow. Jag säger till dig, jag vill göra en målrätt med mig och med dig. Den här. Du, den här. Läs det smårätt. Vad tog det för sås? Parmesan garlic och cheddar. Vad bra. Alltså den här var helt dunder. Jag borde kanske också göra en månadsburgare. Om jag gillar halloumi kommer ni älska den här. Wow. Nej. God eller? Den här. Du snackar eller? Så nu är vi tillbaka hemma och vi lämnar tillbaka allt hos kostym och frack och hos Sebbe, klänningen och allting. Men nu kommer som sagt Johns familj här på besök så jag måste fixa ordning lite här hemma och göra att det ser lite... Ja, humlan kommer förbi här också. Men hon ska absolut gå snart. Men det skulle väl det eller? Ja. Nej, vill du stanna eller? Vill du stanna? Ja, herregud. Ja, så vet ni vad, jag säger faktiskt tack och hej. Vi ses snart igen. Och glöm nu inte min kod hos AirUp. Allt finns i beskrivningen precis som vanligt. Och vi ses snart. Herregud, nu är det Putin som kommer.